Björklöven står upp mot storfavoriterna HV71 och vi stämmer av med Johan Davidsson vad han tycker om finalerna. Dessutom riktar vi luppen mot Luleå inför kommande SM-final. Vi börjar alltså med finalen i Hockeyallsvenskan mellan Björklöven och HV71. Det står alltså 1-1 i matcher efter Björklövens vinst i Jönköping med 3-1 i måndags. Mycket spännande och stark seger av Björklöven. Verkligen, och direkt nödvändig framförallt för, ja men, de vinner ju inte 4-5 matcher mot HV71, så att det var en måste-match för att de skulle ha någon som helst chans. Så inte minst väldigt kul för oss som sitter utifrån och inte har några känslor från åttalagen att vi faktiskt får en riktig finalserie här. Alla förväntade sig att HV skulle vinna. 2-0 i matcher, sa alla efter två matcher. Ja, verkligen, med tanke på hur det såg ut som du sa. Men det är också, man får inte glömma bort den kraftsamlingen som ändå Björklöven har haft de två sista matcherna här mot Modo också. Det är väldigt mycket, kanske inte så mycket fysiskt, men mentalt så blir man väldigt utmattad. Det såg man till exempel på André målvakten också, att han såg lite mer sliten ut. Han brukar vara väldigt explosiv. Så det är också någonting som man får ta med in. Man behöver lite tid för att vänja av sig den gamla finalserien. HV71s målvakt Jonas Gunnarsson skadad mitten i matchen och in med Filip Larsson i kassen här. Hur såg han ut, Tellan, du som är målvaktsexpert? Ja, han hade ju inte spelat på nästan, vad var det, 9 mars eller någonting. Så att det är ju väldigt långt, och det är väl någonting som kanske HV, när man tittar tillbaka till, kanske skulle ha spelat honom i någon match, kanske mot Västervik eller någonting. Men, och nu ser det ju ut som att Åhman plockas in här också då, så att vi får se vem som börjar få spela nu uppe i Umeå också. Han har inte heller spelat på några veckor heller. Nej. Så att, ja, nu är helt plötsligt så vart ett målvaktsproblem i HV. Hur ska man hantera det här nu då? Det är ju en speciell situation med målvakten. Åhman in, vem ska man spela? Vad betyder det för laget? Ja, men alltså, Åhman är ju en bättre målvakt än Filip Larsson. Där kan man väl vara enig. Han har gjort jättebra utifrån förutsättningarna i Växjö. Men samtidigt, jag tror inte det är helt enkelt att ändå ta in en som utifrån. Visst, han har spelat i HV, han har en historia i klubben sen tidigare, men det måste ändå kännas konstigt att plocka in Växjös målvakt i det här läget mitt i en finalserie. Jag har sagt, han har inte stått på 3 veckor han heller. Nej. Så att, ja, en knepig situation för dem att lösa ändå. Sagt, han är en bättre målvakt, men vill man kasta in Växjös målvakt i det här läget? Ska man spela Adam Åhman direkt, Tellan? Jag vet inte, som förra veckan. Men det är ju ett dilemma här också. Men målvaktsspelet är väldigt mycket timing. Det är väldigt mycket känsla. Och sen lägger man på nervositeten på det. Så kanske det är lättare att spela Filip Larsson i alla fall i första matchen. För att se lite grann vad som händer om man klarar av den här pressen. För han spelade ändå för några dagar sedan. Så det är väl det som jag skulle göra egentligen, först och främst. Det känns lite grann som att plocka in Åhman också för att säkra upp lite grann. Fall han skulle gå sönder så han slipper plocka upp en junior liksom. Men det är väl det som jag tror jag skulle ha gjort som målvaktstränare och som tränare för HV just nu. Tellan har plockat ut 2 spelare här som man tycker är extra intressanta, en i varje lag, och vi börjar med Björklöven. Ja, Daniel Rahimi har jag valt där, och sen i HV71 och så har jag valt Tyler Keller då, som jag tycker har sett spännande ut. Ja, vad är det som gör att de ser spännande ut, de här killarna? Nej, men jag tycker Keller har varit lite så här frånvarande till och från också, även när han kom från Rögle också till HV71. Men den kedjan med Powell och Shinerty såg väldigt bra ut i första matchen. De verkade hitta varandra väldigt bra. Nu i sista matchen kändes det lite grann som att de tyckte att det gick lite för enkelt. Men varje gång han får pucken, Keller, så känns det som att det händer någonting med HVs spel. Och de behöver såna här brytare som bryter spel i det. Men det kändes som att match 2 här nu i Månsen och Björklöven vinner så ligger man mycket tajtare de här killarna, och en som brukar göra det är Daniel Rahimi. Vad betyder han för Björklöven? Ja, han betyder jättemycket för Björklöven, och Modos tränare gick ut och sa också att det fokuset som han la på honom förstörde ju nästan finalen eller den serien mot dem också. Så att han är ju där framför, han crosscheckar. Han efter slutsignalen senast så brottades han med flera HV-spelare också. Så att det är en ledarfigur och någon som många av de här Björklöven-spelarna kan stå bakom och känna sig trygg. Så att han är otroligt viktig för dem. Ja, det är väl egentligen nu han har betalt för att spela. Det är ju inte Vita Hästen hemma måndag kväll i november. Nej, så är det verkligen. Och just det du sa, med fokuset som ändå läggs på honom från Modo-håll, nu från HV-håll. Att det är ju otroligt mycket fokus på en spelare som de ju själva tycker inte är speciellt bra överhuvudtaget. Nej. Heller. Så att då har ni vunnit ganska rejält. Om han kan få motståndartränare och motståndarnas bästa spelare ur balans som en spelare som själv kanske inte är den som glänser rent spelmässigt, så är det jackpot för Björklöven. Tellan, som målvakt, du har en sån här back framför dig. Vad betyder det här för målvaktsspelet?
Man älskar ju det. Han gör ju allt för att du ska få se pucken liksom, och crosscheckar och spela fult. Och liksom, och är det någon som är fram och svettig snö eller någonting, så är han alltid där med en face wash med handsken i ansiktet och såna grejer. Så att jag älskar ju själv de här typen av spelarna som är lite småfula men gör allt för sina medspelare. Mm. Det blir dags att höra med HV71-legenden Johan Davidsson vad han tycker om sitt HV71 och den här matchserien. Ja, vi anropar Jönköping och Johan Davidsson här som har ett stort, stort HV-hjärta. Och då är ju frågan, hur känns det här när HV spelar en hockeyallsvensk final för en plats i SHL? Det är fest. Det finns inget annat än fest i det här läget på något sätt. Det är slutspel, det är slutspel och det är alltid superkul. Och solen börjar titta fram och allt det här. Så att, nej, det är bara positivt. Ja, härligt. Hörru, vi pratade med dig i början av säsongen här och då gällde det ju, tyckte du att grabbarna skulle slappna av och inte tro att det är klart liksom. Hur tycker du att de har hanterat den här säsongen? Jag tycker att det har inte bara rullat på som på räls hela tiden, men jag tycker de har hanterat det bra och fått stopp på de här svackorna som har kommit under säsongen. Och sen så har det ju varit full fokus i stort sett hela slutspelet i varenda match. Det var en match mot Västervik där man släppte lite på det. Och jag fick lite den där känslan igår att man var inte riktigt där. Det var lite tveksamt i början och då blev man uppkäkad ganska fort. Alltså det är så pass tajt där ute så att nu är det en ny match om imorgon redan så att det gäller att ladda om här. Men just det åtanke att det har gått ändå relativt lätt i slutspelet. Tror du att det är det som var problemet här, att det gick lite för lätt även i match 1, in i match 2 så att säga? Nej, ja, på ett sätt kan det vara så absolut att det finns några som helt plötsligt släpper lite på tanken att idag måste jag göra det här och det här. Helt plötsligt så är det lätt att tänka att det gick ganska lätt förra matchen. Jag kanske kan vänta och se vad som händer så kanske någon av mina kompisar löser det. Istället för att alla som kliver ut på isen vet precis vad de ska göra och är beslutsamma. Den lilla tveksamheten gör att man ofta hamnar på efterkälke och då är det ganska svårt att bara trycka på knappen och vända på det där. Så att, och sen igår så var det lite sådär i första perioden, man är lite på efterkälken, då får man lite domsluten, hamnar man på fel sida linjen hela tiden. Det blir sådär jobbigt hela tiden. Och sen blir det fysiskt spel och man börjar tacklas och greja. Och vi ser spelare som normalt sett inte åker runt och tacklar så mycket. Helt plötsligt jagar tacklingar. Och det är ju kul, men jag tror inte att det är HVs melodi kanske. HV fick ju också två skador på två ganska viktiga spelare igår. Emil André och Gunnarsson. Hur tror du att det kommer förändra läget för HV här framöver? Det kan man väl, ja, det är klart att det alltid påverkar. Men samtidigt så har HV en hel formation som sitter på läktaren och bara vibrerar och vill in och spela. Och sen får man inte glömma att Björklöven får också skador. De har ett par tunga killar där varav i alla fall en av dem såg ut och har väldigt ont igår. Så att det gör ont i slutspel och ibland får man den här känslan, hur fasen ska jag kunna spela om två dagar igen, men då gäller det att bara komma ihåg att om jag har så här ont så har de andra minst lika ont också, så att det där tror jag jämnar ut sig i det långa loppet. Förlust i match 2 hemma i måndags, hur är stämningen på stan här? Det här ska ju gå enkelt för HV, tycker fansen det också eller? Nej, det tror jag absolut inte. Jag tror att man tycker det är tråkigt, man tycker det är jobbigt. Jag tror att alla såg fram emot en fest igår där vi plockar match 2. Men jag tror nog mer att det är stämningsfullt och förväntansfullt, för nu är det jämnt, nu är det krig liksom. Nu är det två matcher uppe i Umeå och det gäller att HV är med på dem, för det går inte att komma hem och ligga under 3-1, då är det jobbigt. Match 3 på onsdag uppe i Umeå, vad tror du på för matchbild? Det är helt omöjligt att veta. Jag vet att jag är så tråkig när jag svarar det. Men, ja, men alltså att Björklöven kommer komma ut och köra, det är jag helt övertygad om. Nu fick man framgång efter att ha gjort det igår här i Jönköping. Så att de kommer komma ut och köra. Det är mer frågan om vad ställer HV upp med. Kommer man gå ut och försöka vara smart och hålla tätt? Eller kommer man att försöka trycka tillbaka Löven istället? Johan, stort tack för att du var med. Nu ska du få fortsätta gå ut och kämpa på den där brännan du har skaffat där, säger jag.
Det måste vara någon i, på IT-avdelningen som har fixat den. Sköt om dig. Tack, ha det gott. Vi tar oss vidare på programmet och nu ska vi få höra vad dessa herrar tror om matchen i Umeå på onsdag. Ja, då ska vi prata om onsdagens match här, vad herrarna tror. Matchen uppe i Björkarnas stad i Umeå här. Björklöven HV match 3. Vilken match till att börja med. Ja. Det känns som att serien sagt verkligen har börjat nu med den här hettan som fanns med lagen i match 2. Det är lite skador på båda håll. Mycket snack i media åt det ena och andra hållet. Och det känns som att fansen också har gaddat ihop sig ganska rejält mot varandra. Så att det känns som att det finns väldigt mycket ingredienser för att det ska bli en väldigt bra match i alla fall till att börja med. Visst är det härligt att Björklöven vann och så vi har en matchserie som många har sagt 4-0 till HV. Här går Löven in och städar av dem i match 2 och vinner. Ja, men absolut. Och det skapar ju liksom det här som du är inne på, det här slutspelskänslan också kring det här. Liksom att, otroligt viktigt att de vann match 2. För att hade det blivit något liknande resultat med 5 eller 6-1 där också så hade det ju känts nästan avgjort. Men Björklöven är starka. Liksom. De parkerade bussen framför mål och spelade bra defensivt, bra målvaktsspel. Gjorde mål på sina chanser och helt plötsligt så känns det som att HV är gungning. Liksom. Mm. Nu börjar det vända åt alla. Hur ska de klara det här mentalt? Liksom? Åka upp till ett fullsatt ishall liksom, och sådana grejer. Så att, ja, nu har det skiftat igen. Det är det som är så kul med slutspel. De har ju fått igång rätt spelare också. Olle Liss exempelvis som har klivit fram i viktiga matcher på slutet. Och de är ju väldigt, väldigt effektiva har de varit de sista matcherna i Björklöven. Och det tror jag ändå, just med på målvaktssituationen i HV71 också, tror jag att de känner lite darr kring också faktiskt. Olle Liss, han gör ju mål till och med vaden nu för tiden här. Men om du kollar match 3, vad tror ni? Det är resultat. Ja, men vinner. Ja, men man är ju sugen på den där Björklöven-tipset där. Till drygt 3 gånger pengarna i det läget som ändå är nu. HV71 som har all press på sig och skadsituation och så vidare, måste jag ändå säga. Jag tror Björklöven kommer rida på den här vågen från match 2, målsituationen. Det kommer ta någon match innan, vem det nu är, de som står, om det är Filip Larsson eller Åhman som står, kommer ta en match innan de känner sig bekväma. Så att jag tror att här är verkligen Björklövens chans att gå all in och få en 2-1-ledning. Så att jag tror också att Björklöven kan greja det. Vem ligger pressen på här nu? Björklöven känner att man måste vinna hemma och HV har ju förlorat hemma. Mm. Ja, men, ovisst. Ja, men fakta är ju att HV71 måste vinna en match i Umeå. Det är så, de har ju tagit över hemmaplansfördelen nu. Så att på ett sätt så skulle, alltså absolut att Björklöven är underdogen. De har ju visat att de kan vinna i Jönköping nu. Så om de skulle få med sig en av de här 2 hemmamatcherna och ner till Jönköping tror jag inte de känner att slaget är förlorat på något sätt. Så jag tror att det är ändå lite mer press på HV71, det får man ändå säga. Mm. Och du Måns har ju ett litet specialspel att hitta här nu. Båda lagen i mål i första perioden, är du helt säker på? Det är jag bombsäker på. Nej, men det känns väl som ett ganska rimligt utifrån utgångsläget som ändå är. Och väldigt mycket adrenalin i gängen också. Jag tror att det kommer, just där som Johan Dahlsving på också, att det kanske jagas lite tacklingar så snarare än att spela strukturerat. Det blir viktigt för tränare att få ordning på det, annars kommer du kunna rassla in och bli ett målkalas även här. Johan Dahlsson tror också det, att de har haft press sedan match 1 från liksom grundserien här nu. Och nu blir det ju liksom, du vänder igen. Jag tror att någonstans i HV-magarna så känns det någon typ av oro efter match 2. Men håller du med Måns här? Gör båda lagen mål i första perioden? Ja, det gör de. Ja, där fick ett svar från Tellan. Politiker svarar. Ja, men det lämnar vi Hockeyallsvenskan och riktar blickarna mot SHL. Luleå blev alltså det första laget som är klar för SM-final 2022. Vi kommer att prata extra mycket om Luleå och vi börjar med semifinalen. Krossen mot Frölunda är 4-1 med matcher. Hur sammanfattar den här? Ja, det var väl egentligen ingen snack om saken och Frölunda spelar som de gör. De rullar på och spelar sitt bra spel, drivande spel som ser bra ut rent statistiskt. Men de har ju för få spetsspelare för att kunna hota ett sånt här starkt Luleå-försvar. Så att det var klart bättre laget. Kollar man på statistiken, framförallt målvakter här, så sticker det inte direkt ut Frölundas räddningsstatistik. Nej, och det är lätt att man hamnar i det också. Men samtidigt så jag tror Frölunda sköt 3 skott när de jagade i sista perioden också mot, för att komma ikapp också. Så jag tycker inte bara man kan titta på målvaktsdelen, utan det är mer av ett sammanhang hur man spelar försvarsspel och sådana grejer. Visst, målvakten måste göra viktiga räddningar, viktiga lägen. Men ja, nej, det är klart att han inte spelade på topp, så är det. Ja, det är trend som vi har sett hela säsongen här, att Tompkins har haft en dalande formkurva. Och det kommer faktiskt, ja, väldigt tydligt från det att det kom ut av Aftonbladet som skrev om det, att Lars Johansson var klar där i slutet av november. Och fram till dess så hade han 94 räddningsprocent. Han släppte in 1,7 mål per match. Var seriens bästa målvakt tillsammans med Gustav Lindvall, om de kollar rent statistiskt. Från 23 november och framåt så på 20 matcher
3 insläppta mål på match, räddningsprocent på typ 84 eller 88 och sen där slutspelet om 84 nu mot Luleå, så att Tompkins var inte slutspelsmålvakten för Frölunda. Och nu myser herr Karlsson. Mycket siffror här nu för siffernissen Karlsson. Men om vi kollar på Luleå här då, vad behövs komma upp för att de ska ta hem den här finalen? Finns det något snabbt till hos Luleå? Nej, det är väl att de ska orka spela på det här viset och liksom, den enda matchen som de egentligen halkade, det var ju första matchen mot Frölunda när de släppte in 6, men annars har det ju sett likadant ut och liksom, så här, man har ju pratat om försvarsinriktande Luleå hela tiden, men jag tycker också offensivt så ser de väldigt spetsiga ut också, de skapar ändå ganska mycket lägen där också, men där, när de får ledningen så är de otroligt bra på att försvara sig och sen ger Lassen inte en skön resa. Och när de gör lite misstag så är Lasse där och gör en riktigt bra räddning. Så att, det kommer bli det laget som kommer få möta Luleå kommer få det tufft. Jag tror, om jag ska hitta en grej, så tror jag ändå att man är fortfarande lite för beroende av Omark och Andreasson på forwardsidan. De har, vi har pratat om det många gånger, speldrivande backar som gärna bidrar offensiven. Men jag skulle gärna få igång någon forward till som kommer igång med produktionen. Att en Isak Brännström verkligen kliver in och tar för sig. Eller att det, om det är Connolly eller Komarek, om han kommer tillbaka och är skadefri ordentligt. Vem den är. Så där, det är väl där jag kan känna att det saknas. Man är lite för beroende av framförallt Linus Omark. Men vi kollar på Luleå inför säsongen då. Hur långt trodde ni att det skulle räcka då? Jag tippar dem som 3 inför säsongen och hade väl de som tillsammans med Frölunda kanske de hetaste slutspelslaget på något sätt. Så att jag är inte förvånad att de är i finalen om jag hade dem som 3. Ja, det är svårt att säga. Alltså, när de klev in i slutspel så hade väl inte de riktigt som favoriter. Men de har ju naturligtvis växt i slutspel. De hade ju några perioder under serien också där jag tyckte försvarsspelet såg ganska kantigt ut. Men nu har ju verkligen allting kuggat i och de gör, alla tror på det och alltihopa. Och kan det vara pressen nu att alla börjar liksom känna det här blodet i vattnet att nu ska vi liksom vinna SM-guld igen, det har varit så länge. Liksom. Det kan ju vara en sån grej som sätter käppar i hjulet för det här laget. Mm. Det finns, om jag får avsluta med en sista siffra här, siffernisten. Såklart. De låg faktiskt sist efter 5 omgångar, Luleå, hade väl 3 inspelade poäng. Och bara om man räknar bort de 5 matcherna och kollar sista 47 och framåt så var de bäst i serien. Då var de bättre än Rögle som vann serien. Så att, ser man det så hade de ju en liten... men ett dåligt september egentligen. Mm. Och från oktober framåt har de varit Sveriges bästa lag. Och kolla på tränare Bulan Berglund. Hur stor del har han i det här att Luleå har nått en finalplats? Ja, men det har han en jättestor del av. Jag menar, det ser man ju bara på hur han fick, även när han var i Brynäs, att få det laget och tro på liksom hans spelsystem och ta dem hela vägen till nästa final. Och det är ju samma här. Och en grej som man innan säsongen tittade på lite grann. Hur kommer Omark ställa in sig i det här spelet? Men det har han ju verkligen gjort. Ja. De har ju säkert haft sina duster, han och Bulan definitivt, men... Nu har ju båda verkligen köpt in det här och Omark verkligen vara på ett mission att han nu ska ta hem guldet till Luleå. Liksom. Så det är kul att se. Jag träffade såklart Bulan Berglund på min resa genom landet här och Road to SHL. Och känslan uppe i Luleå var att man pratar stenhårt om att vinna. Samtidigt pratar Bulan om att han jobbar mycket med att han måste lugna ner sig och se grejerna. Han är mycket känslomänniska. Ja, det får man verkligen säga. Men det har ju funkat. Alltså, det är imponerande att ha tagit 2 olika klubbar till SF-final som huvudtränare. Det är inte jättemånga som har gjort det i historien. Det är väl 7-8 stycken. Och det är liksom Conny Evensson och Sandlin och Lasse Falk. De här riktigt stora. Sen har du inte guldet som tränare än. Men han har ju, som du var inne på, gjort väldigt bra med Brynäs som låg på kvalplatsen. Han tog över dem och tog dem till final ett par år senare. Och Luleå var ju ett mittelag mer eller mindre. Så att det här känslospelet verkar funka i alla fall, det får man säga. Road to SHL med Luleå kommer ut på torsdag, men redan nu kan vi bjuda på ett litet smakprov. Du har ju ett R i pannan, vad hände där? Fräckvarg, crosscheckar med brutal, ful, 5 stygn, hjärnskakning. Det är en utmanare, känns det som, har varit nu ett par år här och någon dag ska det hända. Den här arenan har man inte förlorat många matcher. Det är samma sak med min bror också, att alla tänker på att vi är jättearg och jag bryr mig inte. Man har känt sig hatad överallt vars man än kommer och även då som hatar tillbaks då, vars man än kommer och alla som kommer hit. Du börjar inget bra här, va? Går det så här för dig, ja? Nej, jag har lite mindre händer. Ja, det kanske är det. Ja, inte lätt med gummihandskar, grabbar. Nej, det såg svårt ut faktiskt. Ja, verkligt svårt. Ja, det här blir Luleås andra SM-final på 25 år och hur högt rankas det i klubbens historia? Ja, det ska herr Karlsson här nu berätta i Karlssons lista. Luleå har ju 1 SM-guld sedan tidigare, 1996. Men utöver det så har man 3 stycken SM-finalförluster på herrsidan här. Och nu ska ju Måns lista det här i sin lista.
Precis. Vad tänker du? Nej, men jag tänker att jag tittar på inhemsk hockey, så jag har bortsett från European Trophy och Champions Hockey League-titlar, för det har ju de ett par stycken också, utan jag har tittat de bästa säsongerna på svensk mark, kan man säga, i mitt tycke för Luleås del. Mm. Och då börjar vi såklart på plats nummer 3 över Luleås bästa säsong någonsin är. Där har vi säsongen 1920, där de vann SHL med 14 poängs marginal, vilket är otroligt imponerande i den här jämna ligan. Mm. Där, och det är ju deras poängmässigt klart bästa säsong i högsta ligan. Jag tror de hade vunnit guld ganska enkelt då, men tyvärr, precis när slutspelet skulle börja så kom ju corona och förstörde säsongen. Det blev inget slutspel alls, och det hade varit lätt som Luleå-tränare då, eller Luleå-ledare, att gå ut och vara bitter och kräva att de skulle ha fått guldet ändå för att de vann serien så överlägset. Men både Skuggan och Bulan var väldigt tydliga med att vi ska inte ha något guld för att vi vann grundserien, det är slutspelet som gäller. Jag tycker det var helt rätt inställning att de inte satt och var bittra, utan de förstod läget och kunde ändå känna sig nöjd och gjort en bra säsong fram till corona-uppehållet kom. Nyfiken på plats nummer 2, vad är bättre än det enligt dig? Där har vi säsongen 21-22. Oj! Där, exakt, vi är mitt inne i Luleå-historia här nu. Otroligt imponerande säsong överlag, och som sagt, utöver de första 5 matcherna på säsongen så har de varit Sveriges bästa lag. Otroligt imponerande slutspel, hur imponerande de har städat av både Örebro och Frölunda. 2 lag som jag tycker ändå var byggda för slutspel, och med Linus Omark som är en av de bästa säsongerna vi har sett i högsta ligan. Med den här backsidan som de har, med Pontus Andreassons genombrott och med Bulans väldigt, väldigt effektiva coachning, så tycker jag att det här är en väldigt stark säsong i Luleås historia. Mm. Och gå upp till plats nummer 1. Det här kan till och med jag räkna ut vad du har satt där. Ja, det är ju såklart det där guldet 1996. Ja. De vann serien, de vann den här fortsättningsserien och de vann slutspelet. De var bäst överlag. Med ett ganska mytomspunnet gäng. Det är många klassiska namn som finns i det här laget som är otroligt kultförklarade uppe i Norrbotten. Och nu har vi några av dem i klubben igen här nu, med Skuggan och Bulan framförallt. Jag tycker det är lite häftigt att cirkeln sluts på något sätt. Att det eventuellt nu kanske är de som leder Luleå till nästa guld också. Säger de det? Vad minns du från det? 96? Hur många är i den där truppen? Ja, verkligen. Alltså, jag kommer ihåg, Janne Mertzig var ju med där också, Stockholms Huddinge fostrade. Men det som jag kommer ihåg från den här scenen var att det var jäkligt brutal hockey. Det var väldigt mycket slashingar, det var mycket crosschecking, man körde över målvakterna. Det var verkligen en kamp där ute på alla sätt och vis. Och skulle man se det med dagens mått så skulle nog hälften av alla utespelare vara avstängda liksom, under en ganska lång tid. Men det är naturligtvis en serie som har etsat sig fast i mitt minne. Mm. Och då är Bulan Berglund nu coach i Luleå, spelare på isen där. Kan han göra det igen? Coacha hem ett SM-guld till Luleå? Så han det tror ett jag. Som spelare, ett som tränare. Ja, det tror jag absolut. Och som sagt, det känns ganska häftigt att verkligen alla cirklar sluts på något sätt. Och jag tror att det ändå gör att det betyder lite extra för fans och för alla runt klubben. Att det är ett hemmabygge på något sätt, precis som det är Färjestad om de skulle ta sig hela vägen. Att det är väldigt mycket spelare som har en bakgrund i Karlstad och spelat i Färjestad tidigare. Och så där. Jag tror att det gör lite extra. Om man kollar på din lista då, om de vinner guldet nu, kommer 96 gå före ändå på din lista? Det är väl alltid att så här, första guldet säger folk är alltid det största och viktigaste för att det är så trendbrytande. Men nu när det har gått så lång tid, de har ändå varit i SHL i alla dessa år och haft bra lag många gånger och haft chanser många gånger. Så jag skulle nog ranka det här högre i så fall. Mm. Spännande, vi börjar nå slutet här. Jag måste bara fråga vad herrarna hade för SM-guldfavoriter innan säsongen. Vad hade du till alla? Skellefteå. Ja, och Måns. Programtiden är slut nu va, eller? Nej. Ja, jag hade Frölunda. Det är bara jag kvar. Färjestad. Nej, som ni har kapat mig hela året. Men skit i det nu. Vi laddar för en spännande final och vi ses om en vecka igen. Och missa inte Studio Oddset Hockey Weekend som kommer på fredagar. Och sista programmet av Road to SHL kommer ut på torsdag. Vi ses!